Lektion 1. Frestelsen av online-shopping. Hej Anna, har du någonsin tänkt på att undvika online-shopping ett tag? Det är en intressant idé. Det kan vara så frestande, särskilt med alla försäljningar och kampanjer. Exakt! Det är så enkelt att klicka och köpa utan att tänka på det. Jag förstår vad du menar. Ibland slutar jag med saker jag inte ens behövde. Samma här! Jag blir ofta distraherad av annonser eller rekommendationer. Rätt. Dessutom gör bekvämligheten det svårt att motstå. Du kan handla när som helst, var som helst. Det är sant, men det leder ibland till impulsköp, vilket kan skada vår budget. Absolut. Jag har försökt vara mer uppmärksam på mina inköp på sistone. Det är ett bra tillvägagångssätt. Har du funderat på att sätta en shoppinggräns? Ja, jag började hålla en lista över vad jag faktiskt behöver innan jag handlar. Det är smart. Det hjälper till att fokusera på väsentligheter och undvika onödiga föremål. Exakt. Jag tycker också att shopping i fysiska butiker kan vara mer tillfredsställande. Jag håller med. Det är trevligt att se produkterna personligen och tänka på dem innan du köper. Plus, det ger dig en chans att utforska och upptäcka nya saker du kanske inte hittar online. Definitivt. Och du kan stödja lokala företag, vilket alltid är bra. Exakt. Jag tycker att vi snart ska planera en shoppingdag tillsammans. Inga distraktioner online. Det låter som en rolig idé. Låt oss göra det till en dag att utforska och njuta av shopping på det gammaldags sättet. Lektion 2. Resepengar är viktiga. Hej Anna, jag tänkte på hur man hanterar pengar när jag reser. Det är en smart idé. Ja, de flesta platser accepterar kreditkort, men vissa kan ta ut en utländsk transaktionsavgift. Exakt! Dessa avgifter kan öka snabbt. Har du hittat några sätt att undvika dem? Jag brukar leta efter kreditkort som inte har utländska transaktionsavgifter. Det sparar mig mycket pengar. Det är ett bra tips. Jag borde definitivt överväga att skaffa ett av dessa kort. Definitivt. Det är också bra att informera din bank innan du reser, så att de inte fryser ditt kort. Ja, ingenting är värre än att vara strandad utan tillgång till dina pengar. Har du någonsin haft det att hända? Tack och lov, nej. Men jag har hört historier om resenärer som mötte den frågan. Det är så stressande. Jag kan föreställa mig. Brukar du bära kontanter också? Ja, det gör jag. Det är bra för platser som inte accepterar kort, som lokala marknader eller små matställen. Det är en smart strategi. Jag glömmer ofta att ta ut pengar innan jag åker. Det är lätt att förbise. Jag rekommenderar att du får lite lokal valuta när du anländer. Bra idé! På så sätt är jag beredd på alla situationer. Vad är ditt favoritsätt att budgetera när du reser? Jag gillar att planera mina utgifter i förväg och hålla reda på mina utgifter.
Det hjälper mig att hålla mig till min budget. Det låter effektivt. Jag borde börja göra det också, särskilt för mat och aktiviteter. Ja, det gör stor skillnad i hur mycket du njuter av din resa. Låt oss dela budgettips innan vårt nästa äventyr. Absolut. Jag skulle gärna vilja utbyta idéer och göra våra resor ännu bättre. Lektion 3. Laganda. Hej Anna, jag har funderat på hur viktigt det är att fira prestationer som ett lag. Absolut. Att erkänna och uppskatta allas bidrag kan verkligen öka moralen. Det gör en enorm skillnad. När teammedlemmar känner sig värderade är de mer motiverade att prestera bra. Ja, firandet kan vara så enkelt som en shootout i ett möte eller en liten lagsamling. Exakt. Jag älskar idén att skapa en teamhöjdpunkt, tavla för att visa allas framgångar. Det är en fantastisk idé. Det skulle påminna alla om vad vi har åstadkommit tillsammans. Dessutom uppmuntrar det samarbete och lagarbete. När människor ser sina ansträngningar erkända känner de sig mer anslutna. Det är sant. Det skapar en positiv atmosfär där alla vill bidra med sitt bästa. Har du någonsin deltagit i en teambuilding-aktivitet som verkligen ökade moralen? Ja, vi hade en gång en lagreträtt med fokus på problemlösningsaktiviteter. Det var både roligt och upplysande. Det låter jättebra. Teambuilding-övningar kan hjälpa till att bryta ner hinder och förbättra kommunikationen. Absolut. Det är fantastiskt hur mycket bekvämare människor blir med varandra. Jag tror att regelbundna incheckningar och feedbacksessioner också kan förbättra lagandan. Definitivt. Det håller alla på samma sida och möjliggör öppen kommunikation. Låt oss brainstorma några idéer för att öka vårt lags moral. Jag skulle gärna höra dina tankar. Lektion 4. Turistfällor. Hej Anna, jag läste om klagomål från resenärer tidigare. Åh, vilken typ av klagomål? Det fanns många klagomål om fusk och svindlar på den tiden. Det är intressant. Det verkar som om det idag finns liknande klagomål om turistfällor och höga priser. Exakt! Turister betalar ofta mycket mer än lokalbefolkningen för samma upplevelser. Det är frustrerande. Jag tror att vissa platser utnyttjar turisters brist på kunskap. Absolut. Har du någonsin stött på en turistfälla när du reser? Ja, det har jag. Jag besökte en gång en populär marknad där allt var för dyrt. Det var en besvikelse. Det är olyckligt. Det är alltid bättre att hitta autentiska och prisvärda alternativ. Jag håller med. Att undersöka i förväg kan verkligen hjälpa till att undvika dessa situationer. Definitivt. Plus, att be lokalbefolkningen om rekommendationer är ett bra sätt att upptäcka dolda pärlor. Ja, lokalbefolkningen känner ofta till de bästa platserna som inte finns i turistguider.
Vad är din strategi för att hitta bra platser? Jag brukar kolla online-recensioner och resebloggar. De ger ofta ärliga insikter. Det är ett smart tillvägagångssätt. Jag gillar också att använda sociala medieplattformar för att se upplevelser i realtid. Exakt. Det är fascinerande hur teknik kan förbättra våra reseupplevelser. Visst, låt oss göra en pakt för att alltid dela våra resetips med varandra. Absolut. På så sätt kan vi hjälpa varandra att undvika turistfällor i framtiden. Lektion 5. Nya upptäckter. Hej Anna, jag bestämde mig för att prova ett nytt märke av spannmål som liknade mitt vanliga. Det är intressant. Vad fick dig att välja det varumärket? Förpackningen fångade mitt öga och ingredienserna verkade friska. Jag hoppas att det visar sig vara lika gott. Jag älskar att prova nya produkter. Ibland hittar du dolda pärlor som du inte skulle förvänta dig. Exakt! Har du någonsin upptäckt ett varumärke som du slutade älska? Ja, jag provade en gång ett nytt märke yoghurt och det hade den krämigaste konsistensen och härliga smaker. Det låter läcker. Jag letar alltid efter bra yoghurtalternativ. Vilken smak försökte du? Jag provade mango. Det var så uppfriskande. Jag tror att de har en passionsfruktsmak också. Jag måste leta efter det. Det är bra när varumärken erbjuder unika smaker som sticker ut. Visst, det gör frukosten mer spännande. Har du en favorit spannmålssmak? Jag älskar allt med mandel och honung. Det ger en fin krunk och söt smak. Det låter härligt. Jag föredrar vanligtvis fruktiga spannmål. De får mina morgnar att kännas ljusare. Jag kan se det. Frukt ger en uppfriskande touch. Blandar du någonsin spannmål? Ibland. Att blanda olika spannmål kan skapa roliga texturer och smaker. Jag borde prova det. Det kan vara ett bra sätt att experimentera med det jag gillar. Definitivt. Låt oss utbyta idéer om våra favoritfrukostkombinationer nästa gång. Jag skulle älska det. Det ska bli kul att upptäcka nya smaker tillsammans. Lektion 6. Vilda västerns berättelser. Hej Anna, jag läste om cowboys i vilda västern och deras galna upptåg efter lönedagen. Åh, det låter fascinerande. Vad fick du reda på? Uppenbarligen skulle cowboys som just hade fått betalt gå vilda och fira sina intäkter i salonger. Jag kan föreställa mig. Det måste ha varit en ganska livlig scen med musik och dans. Exakt, men det ledde ofta till problem. Det var där lagmän som sheriff Wild Bill Hickok kom in. Han var en riktig karaktär. Jag har hört att han hjälpte till att tämja städer som Abilene. Ja, han förde en känsla av ordning till kaoset,
men han var tvungen att hantera bråkiga cowboys regelbundet. Det är otroligt hur en person kan göra en sådan skillnad i en laglös miljö. Absolut. Hans rykte som pistolskytte fick folk att tänka 2 gånger innan de orsakade problem. Hade han verkligen några berömda chototots? Jag har hört många historier om honom. Det gjorde han. En av hans mest kända chototots var i Deadwood, vilket bidrog till hans legendariska status. Det är fantastiskt. Vilda västern har så många spännande historier. Vad tror du lockar människor till den eran? Jag tror att det är kombinationen av äventyr, risk och kampen för överlevnad. Det är fängslande. Jag håller med. Plus, idén om cowboys och fredlösa lägger till ett element av romantik till historien. Definitivt. Låt oss utforska fler berättelser från den tiden. Det finns så mycket att lära sig och njuta av. Lektion 7. Frukostfavoriter. Morgon Anna, vad är din favoritfrukost? Jag älskar pannkakor med lönnsirap. De är så läckra och tröstande. Det låter fantastiskt. Lägger du till något speciellt till dina pannkakor? Ibland lägger jag till blåbär eller chokladchips för en extra god bit. Vad sägs om dig? Jag är en stor beundrare av avokadotoast. Det är hälsosamt och mättande. Det är ett bra val. Jag har sett så många varianter av avokadotoast nyligen. Ja, vissa människor toppar det med pokerade ägg eller rädisor. Det handlar om kreativitet. Definitivt. Jag älskar att experimentera med olika pålägg. Har du någonsin provat att göra pannkakor från grunden? Jag har. Det är riktigt kul och de smakar så mycket bättre än köpta i butik. Jag håller med. Dessutom kan du kontrollera ingredienserna. Vilket recept använder du? Jag brukar följa ett enkelt recept med mjöl, ägg, mjölk och lite bakpulver. Det låter lätt nog. Jag borde försöka göra dem från scratch också. Du borde. Det är ett bra sätt att börja dagen. Vad dricker du till din frukost? Jag brukar ha en kopp kaffe eller färsk apelsinjuice. Vad sägs om dig? Jag älskar en god kopp otte. Det är lugnande och uppfriskande. Det är härligt. Kanske kan vi äta ett frukostdatum snart och dela med oss av våra favoriter. Det låter som en fantastisk idé. Låt oss planera det. Lektion 8. Vägresa till Cape Cod. Hej Anna, vi ska köra till Cape Cod i helgen. Det låter fantastiskt. Jag har hört att havsutsikten där är hisnande. Det är då verkligen. Jag är så glad att se kusten och njuta av stränderna. Har du några specifika platser i åtanke som du vill besöka? Jag vill definitivt kolla in fyren på Nauset Light. Det är pittoreskt. Det är ett bra val. Jag har sett bilder och det ser fantastiskt ut, särskilt vid soluppgången.
Jag håller med. Dessutom skulle jag gärna prova lite färsk fisk och skaldjur medan vi är där. Ja, Cape Cod är känt för sin musselschovder och hummerrullar. Har du provat dem tidigare? Jag har, och de är läckra. Jag kan inte vänta med att njuta av lite lokal mat. Det låter som en perfekt tillflyktsort. Planerar du några aktiviteter förutom att njuta av stranden? Jag skulle gärna åka kajak eller kanske ta en cykeltur längs de natursköna stigarna. Det skulle vara så kul. Att utforska naturen är den bästa delen av en resa som denna. Exakt! Dessutom vill jag ta massor av bilder för att fånga minnena. Definitivt. Du vill dokumentera alla vackra stunder. Låt oss planera en roadtrip tillsammans någon gång. Jag skulle gärna dela upplevelsen med dig. Lektion 9. Planer efter vandring. Hej Anna! Efter vandringen kan vi äta lunch på det nya kaffet i centrum. Det låter bra. Jag har hört att de har fantastiska smörgåsar och färska sallader. Ja, jag är glad att prova deras avokado toast. Det ser utsökt ut på bilderna. Jag har sett de bilderna också. De vet verkligen hur de ska presentera sin mat. Exakt! Dessutom älskar jag hur de använder lokala ingredienser. Det är alltid trevligt att stödja lokala företag. Absolut. Det gör att matupplevelsen känns mer autentisk. Vet du vilken tid vi avslutar vandringen? Jag tycker att vi bör sträva efter att avsluta vid middagstid. På så sätt kan vi övervinna lunchrusningen. Bra idé. Jag hatar att vänta i långa rader. Det förstör aptiten. Visst, några andra rätter du funderar på att prova på kaféet. Jag frestas av deras smoothieskålar. De ser uppfriskande och perfekta ut efter en vandring. Det är ett bra val. En smoothieboll låter som det perfekta sättet att ladda. Ja, jag tror att vi kommer att ha en underbar tid. Tar du med något snacks till vandringen? Jag planerar att ta med lite trailmix och energibarer. De är superbekväma. Perfekt. Jag ska packa lite frukt och vatten. Att hålla sig hydratiserad är nyckeln. Definitivt. Låt oss se till att vi har allt redo för vårt äventyr. Lektion 10. Förbättra samarbetet. Hej Anna, jag funderade på hur vi kunde förbättra vårt samarbete i projektet. Det låter jättebra. Vad har du i åtanke? Det skulle göra det möjligt för oss att tilldela uppgifter och sätta tidsfristen mer effektivt om vi använder ett projektledningsverktyg. Jag älskar den idén. Vilket verktyg funderar du på? Jag har hört bra saker om Trello. Den har ett användarvänligt gränssnitt och hjälper till att visualisera uppgifter. Trello är ett bra val. Jag gillar hur du enkelt kan flytta uppgifter mellan olika steg. Exakt! Det håller allt organiserat och gör det klart vem som är ansvarig för vad.
Dessutom kan vi lägga till kommentarer och uppdateringar, vilket håller kommunikationen flödande. Rätt! På så sätt kommer vi inte att missa viktiga detaljer och alla stannar på samma sida. Jag uppskattar också att det är tillgängligt på mobila enheter. Vi kan uppdatera det när du är på språng. Definitivt. Flexibilitet är nyckeln, särskilt när vi har upptagna scheman. Har du använt liknande verktyg tidigare? Jag har använt Asana och jag tyckte att det var användbart, men jag tror att Trello kanske passar våra behov bättre. Det är vettigt. Varje verktyg har sina styrkor. Tycker du att vi borde sätta upp en demo? Bra idé! Vi kan utforska dess funktioner tillsammans och se hur det passar vårt arbetsflöde. Jag är glad att prova det. Detta kan verkligen öka vår produktivitet. Absolut! Jag ser fram emot att arbeta mer effektivt med dig. Lektion 11. Reseplaner. Hej Anna! Jag tänkte åka på en resa nästa månad. Det låter spännande. Vart planerar du att åka? Jag funderar på att besöka bergen för lite vandring och frisk luft. Det är en perfekt tillflyktsort. Bergen är så uppfriskande. Har du en specifik plats i åtanke? Ja, jag tänker på Rocky Mountains. Jag har hört att landskapet är hisnande. Det är det verkligen. Plus, det finns så många spår att utforska. Planerar du att campa eller bo i en stuga? Jag lutar mig mot camping. Det känns mer äventyrligt och närmare naturen. Camping är ett utmärkt val. Har du campat förut? Det har jag, men det var ett tag sedan. Måste uppdatera min packlista. Det är alltid bra att dubbelkolla. Vilka väsentligheter tror du att du kommer att ta med dig? Definitivt ett bra tält, sovsäck och gott om mat. Och ett första hjälpen-kit. Smart tänkande. Det är viktigt att vara förberedd. Vilka aktiviteter vill du göra medan du är där? Jag vill vandra, kanske fiska och definitivt ta massor av bilder. Det låter som en perfekt blandning av avkoppling och äventyr. Jag kan inte vänta. Det är något magiskt med att vara i bergen. Jag håller med. Naturen har ett sätt att ladda upp våra andar. Låt oss planera en resa tillsammans någon gång. Det skulle vara fantastiskt. Jag skulle gärna dela den upplevelsen med dig. Lektion 12. Handla kostymer. Hej Anna! Jag besökte en herrklädaffär igår och det var riktigt intressant. Åh, verkligen. Vad hittade du där? De hade en sektion med skräddarsydda kostymer och det fanns också kostymer som kunden kunde köpa istället om de ville. Det är bekvämt. Ibland kan det spara mycket tid att prova på en färdig kostym. Exakt! Jag märkte att de hade en mängd olika stilar och färger, vilket var imponerande. Har du provat någon?
Det gjorde jag. Jag försökte på en marinblå kostym och den passade perfekt. Det fick mig att känna mig väldigt professionell. Det är fantastiskt. En välsittande kostym kan verkligen öka ditt självförtroende. Visst, jag funderar på att få det till ett kommande evenemang. Det låter som en bra idé. Har du några tillbehör i åtanke att gå med det? Jag tänkte på en klassisk vitklänningsskjorta och en fin slips. Kanske något med ett subtilt mönster. Det skulle se skarpt ut. En mönstrad slips ger en fin touch utan att vara för prickig. Exakt! Jag såg också några snygga skor som skulle komplettera kostymen perfekt. Skor kan göra stor skillnad i det övergripande utseendet. Fick du chansen att prova på något? Ja, jag försökte på ett par läderskor och de var väldigt bekväma. Komfort är nyckeln, särskilt om du kommer att bära den länge. Absolut. Jag är sugen på att avsluta min outfit snart. Lektion 13. Sinnets äventyr. Hej Anna! Jag tänkte på hur min fantasi ibland börjar spela knep på mig. Verkligen. Det låter spännande. Vad föreställde du dig? Jag föreställde mig att det fanns alla möjliga fantastiska varelser i min trädgård. Som vad? Jag skulle gärna vilja höra om dina imaginära vänner. Väl, det var enhörningar som sprang runt och drakar svävade i himlen. Det kändes så verkligt. Det är fantastiskt. Jag tycker att fantasi är en underbar flykt. Det gör att vi kan utforska utan gränser. Exakt! Jag drömmer ofta under tråkiga möten. Det är som ett miniäventyr. Det gör jag också. Ibland skapar jag berättelser i mitt huvud om människorna omkring mig. Det är kul. Har du någonsin skrivit ner de här berättelserna? Jag har försökt, men jag glömmer vanligtvis detaljerna. Jag borde börja bära en anteckningsbok. Det är en bra idé. Att skriva kan hjälpa till att fånga de flyktiga ögonblicken av kreativitet. Ja, dessutom är det ett bra sätt att utveckla skrivfärdigheter. Vad inspirerar din fantasi mest? Jag tror att läsning av fantasiböcker verkligen driver min fantasi. De transporterar mig till olika världar. Jag håller med. Böcker kan öppna upp så många möjligheter. Har du någon favoritbok? Ja, jag älskar The Hobbit. Den är fylld med äventyr och övertygande karaktärer. Det är en klassiker. Jag tycker om hur det kombinerar fantasi med teman av mod och vänskap. Absolut. Låt oss göra en pakt för att dela våra fantasifulla berättelser med varandra. Lektion 14. Anpassning till förändring. Hej Anna, det störde mina ursprungliga planer lite, men jag lyckades göra det bästa av det. Åh, verkligen. Vad hände? Jag hade planerat en weekendresa, men min bil gick sönder dagen innan.
Det låter frustrerande. Hur hanterade du det? Jag bestämde mig för att stanna hemma och utforska några lokala attraktioner istället. Det visade sig vara ett roligt äventyr. Det är en fantastisk attityd. Ibland kan oväntade förändringar leda till nya upplevelser. Exakt! Jag besökte en närliggande botanisk trädgård som jag aldrig sett förut. Det var vackert. Det låter härligt. Jag älskar botaniska trädgårdar. De är så fridfulla och fulla av liv. Ja, jag tillbringade timmar med att vandra genom de olika sektionerna och ta bilder. Vad var din favoritdel av trädgården? Den tropiska delen var fantastisk. Färgerna och dofterna var så levande. Jag kan föreställa mig. Lärde du dig något nytt när du var där? Det gjorde jag. Jag lärde mig om några sällsynta växter som jag aldrig hade hört talas om förut. Det är fascinerande. Det är alltid trevligt att utöka din kunskap, även vid en förändring av planer. Absolut. Jag tror att jag kommer att göra det till en poäng att utforska fler lokala platser från och med nu. Det är en fantastisk idé. Det finns så mycket att upptäcka runt omkring oss. Visst, låt oss planera en lokal utforskningsdag tillsammans någon gång. Lektion 15. Hälsa och återhämtning. Hej Anna, mina föräldrar måste se till att jag har mycket att dricka efter min operation. Åh nej, jag hoppas att du mår bra. Vilken typ av operation har du genomgått? Jag fick mina tonsiller borttagna. Jag kan inte äta några hårda livsmedel, annars kommer de att skada min hals. Det låter obekvämt. Vilken typ av mat kan du äta då? Mjuka livsmedel som yoghurt, potatismos och smoothies är perfekta för mig just nu. De låter läckra. Smoothies är ett bra sätt att få näringsämnen utan obehag. Exakt! Jag är också glad att prova lite glass när jag får lov. Det blir en trevlig behandling. Glass är alltid ett bra val. Se bara till att det inte är för kallt. Bra poäng. Jag måste vara försiktig. Finns det några andra mjuka livsmedel du rekommenderar? Vad sägs om havregryn? Det är varmt och tröstande. Plus att du kan lägga till frukt för smak. Det är en bra idé. Jag älskar havregryn. Det kommer att hålla mig full utan att irritera halsen. Exakt. Och du kan ändra det med olika pålägg. Har du tänkt på din hydrering? Ja, mina föräldrar ser till att jag dricker mycket vatten och örter. Det är viktigt. Att hålla sig hydratiserad hjälper till med din återhämtning. Absolut. Jag uppskattar deras stöd. Det gör processen mycket enklare. Du kommer tillbaka till din vanliga mat på nolltid. Fokusera bara på läkning. Tack, Anna. Jag kommer definitivt att ta det lugnt och njuta av min mjuka mat för nu. Tack för att du tittade. Prenumerera, gilla och dela våra videor och kanaler.